Hej, jag heter Anna-Lotta Östvall Åstrand och jag jobbar som studiehandledare vid YA i Vasa. Jag ska idag berätta om kombistudien vid våra enheter vid YA. Då en studerande kommer till YA och visar intresse för kombistudier så diskuterar alltid studiehandledaren med den studerande om intresse för kombistudier, motivationen, vad har man för studievana från tidigare och är man beredd att satsa på kombistudierna. Alla grundexamen vid YA så kan kombineras med gymnasiekurser. Och vid vår enhet i Vasa så erbjuder vi 6 kurser i modersmål, 6 kurser i medellång finska, 6 kurser i lång engelska och 6 kurser i kort matematik. Som ett femte ämne erbjuder vi hälsokunskap och där finns det 3 kurser. Är du intresserad av övriga realämnen eller lång matematik så hänvisar vi den studerande till Vasa Svenska Afton, Läroverk eller Aftis. I Vasa så läses de här gymnasiekurserna i 4 veckors block. Och under det här blocket då så finns det inga andra ämnen på schemat än gymnasiekurser. Och under det första året så läses 2 block. Och under det andra året så läses 3 block. Och sen under det sista året så återstår 1 block. Vi har också en sån regel att för att kunna gå vidare till block 2 så bör alla gymnasiekurser i block 1 vara godkända. Sen har vi också ett rekommenderat vitsord från avgångsbetyget från den grundläggande utbildningen. Och det är att vi vill att det ska vara 7 i de här ämnena som vi undervisar i kombiämnen. Under studietiden då så håller studiehandledaren aktiv kontakt med den studerande för att se hur studierna framskrider. Och så småningom så kommer vi fram till att studentproven ska börja skrivas. Och det där i Vasa så skrivs de här studentproven då vid Vasa Svenska Afton, Läroverk eller Aftis. Vi brukar också rekommendera att alla kurser ska vara godkända innan man inleder sina studentprov. Alla studentprov görs numera digitalt och det där och från och med våren 22 så ingår 5 ämnen i studentexamen. Det enda ämnet som är obligatoriskt för alla så det är modersmål. För att du sen ska få ut din studentexamen så krävs ju att du också har fått din grundexamen klar. I Vasa så har vi 41 studerande som inleder sina kombistudier denna höst. På år 2 har vi 30 studerande och på år 3 har vi 27 studerande. Det finns mera info om kombistudier på YAs hemsida. Och där kan man klicka in för att se närmare. Här finns det bland annat information om hur den dator man ska skaffa för kombistudierna. För att det behövs en dator, bärbar dator redan under studiernas gång. Och sen i och med att studentproven görs digitalt så behövs också en egen dator där. Sen lite kort om kombistudierna i Närpes. Där samarbetar vi med Närpes gymnasium och följande kurser går dagtid också i Närpes. 6 kurser i modersmål, 6 kurser i långfinska går där, 6 kurser i långengelska, 6 kurser i kort matematik och 3 kurser i hälsokunskap. Är du intresserad av andra realämnen eller lång matematik så är det Vasa Svenska Afton, Läroverk, Aftis eller då Närpes gymnasium som, där man kan studera. I Närpes så har vi 21 studerande som inleder kombistudierna i höst. Sen har vi 8 studerande på andra året och på tredje året har vi 9 studerande. Vid vår enhet i Jakobstad och Pedersöre så där körs
kombistudierna via AFTIS och på distans, i och med att studerandena där är ganska få. På det första året har vi 5 studerande, andra året 1 studerande och under det här tredje året har vi 3 studerande. Det är samma kurser som erbjuds i Jakobstad och i Pedersöre. Det vill säga modersmål, finska, engelska, kortmatematik och hälsokunskap. Tack.